Den grova internationella brottsligheten blir ett allt större hot mot våra samhällen. Och det är vanliga människor som drabbas. Unga flickor som slutar som sexslavar. Ungdomar som fastnar i narkotikaberoende får sina liv förstörda. Vi vill från Folkpartiet bygga upp ett europeiskt FBI för att krossa de stora internationella ligorna. Nu är det 4 dagar kvar till EU-valdagen och nu är det du som bestämmer.